Hej och varmt välkomna till utställningen Hållbara rum. Susanne Leval heter jag och jobbar på Västmanlands läns hemslöjdsförbund och vi gör ett samarbete med Västmanlands läns museum. Här sitter jag omgiven av den fantastiska fibern ull. Och idag ska vi tipsa lite grann hur man kan ta tillvara ulllockar. Och i utställningen så finns det exempel på fårskinsfällar. Här på den här sidan så har vi ett exempel på en vegetarisk fårskinsfäll och jag ska strax berätta hur den är gjord. Och sen finns det också en monter här bredvid mig exempel på två beredda fällar från Bodabacke fårgård i Harracker i närheten av Skultuna. Men det fiffiga är, vi ska titta på baksidan på den här fårskinsfällen och varför den är vegetarisk. Det går till så att du tar ulltottar, ulllockar. Och sen kardar du dem så du får ett kardflor. Och sen lägger du ut dem. Och sen placerar du ut ulllockarna så som du vill ha dem. Så att det faktiskt ser ut som en riktig fårskinnsfäll. Sen så använder du ljummet vatten, såpa. Och med hjälp av friktion sen så tovas de här två lagren ihop. Om man skulle titta på ullfibern i förstoring. Så är det som små fjäll på ullfibern. Och i kombination då med värmen och såpan och rörelsen så hakar de där fjällen i varandra. Och det gör sen att du får de här lagren då. Och visst är den fantastisk vacker. Helt otrolig. Den här fällen är gjord av Erik Torstensson som är textilkonstnär. Och det här är också ett inlån från Sörmlands museum. Och fördelen är ju att man faktiskt tar hand om de här ulltottarna som man kanske normalt skulle slänga. Och sen så en annan fördel är ju att processen är helt giftfri.